Jag har varit här nu nästan 3 år och kom hit, som du säger, 2017. Och det har varit, skulle nog säga, nästan hela tiden en fantastisk tid. Det är klart alltid som fotbollsspelare, då, när man förlorar, då blir veckan lite svårare därefter. Och jag kom ju hit med en knäskada, så att fick kämpa mig igenom det i början, och sen liksom efter att man har börjat spela alla matcher har det varit otroligt roligt. Vi har ju ett jättebra lag, och förra året när vi är så nära på att ta guld, och sen spelar vi Europa i år, så det har varit en fantastisk tid. Ja, det är klart, jag har ju många bra minnen från min tid här, och klart att målet mot Alkur förra året var, det var fint, det var en bra träff. Sen måste jag bara ta Dajas mål mot Örebro. Alltså det, jag har aldrig varit i ett sånt seriöst läge när man måste vinna en match för att hänga med sista omgången och ta guld. Alltså på ett sätt är det ett seriöst läge, man är verkligen in i det och man måste vinna den här matchen. Sen kommer han in och vi liksom har försökt att göra mål hela vägen, 94 minuten, det står fortfarande 1-1 tror jag. Sen kommer han in, gör målet på 94, och du vet, jag börjar bara skratta. Alltså på planen, du vet, mitt i det, egentligen ska man springa mot klacken, bara du vet, vi är med sista omgången, ska ta guld. Men jag stod liksom lite bakom och jag bara skrattade, för att det var helt otroligt, och liksom man har lärt att känna Daja och Ante och, alltså vilka människor, alltså det är något som jag bara typ får gåshud av när jag pratar om nu, liksom Ante som kapten och där jag som vice-kapten, alltså det, liksom man fattar aldrig i livet liksom, eller ja, när jag är i just läget, hur fantastiskt det är där och då, ändå hade jag en känsla wow, men sen när de lämnar liksom, det blir liksom vilka människor, helt fantastiska, och att där jag fick komma in och göra det målet, alltså det är så sjukt roligt, och det var, ja, alltså helt fantastiskt, och det är något som jag kommer ta med mig absolut resten av karriären, och ja, det är också ett bra minne, min jag tror det var min första match efter skadan mot Djurgården borta, när jag gjorde 3-2 ganska sent på matchen med ett långskott. Jag trodde liksom att det blev ett matchvinnare, jävligt kul, men sen petade Jon Fjolesson in ett självmål där på slutet, så det blev 3-3, så att Jon, om du ser det här, herregud. Ja, nej, men det är många fantastiska minnen, och ja, så det har varit underbart. Det är ju vissa människor som har funnits där hela tiden. Det är ju speciellt min mamma och pappa och min pappa, han älskar ju fotboll och kollar på alla matcher, och så han har betytt otroligt mycket för mig. Min mamma också. Sen är det klart att vissa tränare hjälper man från när man är yngre, och utvecklar man och ger man bra, vad säger man, råd på, eller ja. Ja, precis. Att det är ju först och främst min mamma och pappa som har varit där hela vägen. Sen är det ju klart att Jens har hjälpt mig otroligt mycket. Jag har ju varit ganska uppe med det, att jag slet lite med familjen under ett tag med alkoholproblem, och där hade jag Jens hela vägen, och han, Mikael Lönnstam, är också en kille som har hjälpt mig otroligt mycket. Ja, fritiden, man har ju ganska mycket fritid som fotbollsspelare, och man är ofta hemma vid kanske 2 år. Och har inte nödvändigtvis så mycket för sig resten av dagen, så jag håller på med musik så mycket jag kan. Mina drömmar är ju att kunna ha en bra karriär med musiken efter fotbollskarriären. Jag ska släppa ett album om en månad. Och det blir låtar på isländska, men sen har jag börjat att skriva lite på engelska också. Det är kanske för att jag är tillräckligt dum i huvudet, och jag har alltid så stora drömmar om allt. Så att det är nog det jag alltså gör hela dagen, typ, det är att skriva musik och sakta men säkert bygga upp en karriär runt det. Men sen är det klart att fotbollen är nummer 1, 2 och 3, och det är mer med musiken när jag är hemma.
och som jag säger skriver mesta mina texter eller nästan alla mina texter på isländska. Men det har gått otroligt bra där och jag hade årets sommarlåt i år. Det flyter på och det funkar nästan lite för bra ibland. Men det är otroligt roligt och det är något jag brinner för lite också faktiskt. Det är musiken och skriva låtar, så det är det jag gör. Jättesvårt att sätta ord på hur det är att spela när det är fullsatt och det är någon mäktig känsla. Man går in i ett zone där man liksom, man känner sig som ett barn typ. Jag vet inte, det är jättesvårt för mig att förklara känslan av när det är tryck och när det är en stor match. Och det blir ju såklart mycket lättare att komma igång. Och det verkar som man bara kan springa hur mycket som helst. Och man blir inte trött på något sätt. Och sen när kurvan Oral kör, alltså det finns inget bättre tryck än att få det stödet. Så det har varit många fantastiska matcher man har spelat där när det är fullsatt eller nästan fullsatt. Och det är en, som jag säger, det är en känsla det är svårt att sätta ord på. Så det är egentligen bäst att beskriva det på det sättet.